Svenska barnsoldater utför mord på beställning. Och våra nordiska grannländer skärper nu gränserna mot ett Sverige som beskrivs som ett skräckexempel. Varför har just Sverige drabbats av denna unika kriminalitetsutveckling? Hur ser egentligen svensk kriminalpolitik ut? Och vad händer med ett samhälle som sätter vård av brottslingar framför skydd av medborgare? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om svenska barnsoldater. Att göra dessa filmer kräver väldigt mycket arbete, och samtidigt utsätts jag faktiskt personligen för allt fler angrepp i offentligheten. Därför är mitt fortsatta arbete helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar, så att vi tillsammans kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten. Idag talar jag om bortförklaringar, om brott och om barn. Häng med! Den amerikanska kultfilmen The Warriors från 1979 gestaltar hur den hänsynslöse gängledaren Cyrus rekryterar våldsamma ungdomar för att ta makten över New York. 60,000 soldiers. Now there ain't but 20,000 police in the whole town. Can you dig it? Can you dig it? Can you dig it? The Warriors är en dystopisk actionberättelse som låg långt ifrån 1970-talets verkliga gängbrottslighet i Amerika. Men den påminner på ett fasansfullt sätt om hur ungdomars gängvåld just nu drabbar verklighetens Sverige. Hittills i år, fram till den sista juli, så misstänks 93 unga för bland annat mord, medhjälp till mord eller försök till mord. Förra året så var siffran 53, och då gäller det hela året. Ett konkret exempel på detta är att en beväpnad 14-årig pojke i början av året greps i samband med en biljakt. Efter en biljakt söder om Stockholm i natt i Jordbro, då ett fordon vägrade stanna på polisens order, greps i natt tre personer, varav en 14-åring med vapen i bilen. Strax efter greps en 15-årig flicka för att ha gått runt med en bärkasse full av skarpa handgranater. I april dömdes en 14-årig pojke för ett mord och sex mordförsök med eldvapen. Senare samma månad häktades en 15-årig flicka efter att hennes mamma hade hittat två pistoler och kulammunition i hennes handväska. I maj greps en 14-årig pojke i samband med en skottlossning i centrala Stockholm. I juni greps en 15-årig pojke som var på väg i taxi mot Israels ambassad med ett skarpladdat vapen. Och under sommaren formligen exploderade Sveriges kriminella barnvåld. I början av juli skjuts en man i 20-årsåldern till döds i Södertälje. I slutet av samma månad dödas en man i 55-årsåldern i Skurup, och i augusti skadas en man i 25-årsåldern allvarligt i en skjutning i Malmö. I samtliga fall finns det barn under 15 år som misstänks för inblandning. Enligt polismästare Karin Götblad saknar denna barnkriminella utveckling jämförelse i hela västvärlden. Här är en situation med barn som själva söker arbete som mördare. Och det finns inte dess lika i modern tid i västvärlden någon annanstans. Det finns ingen enhetlig internationell statistik över kriminella barnsoldater, men en enkel googling visar att beväpnade barn
tenderar att associeras med länder som Nigeria, Somalia, Afghanistan och Irak. Inte med nordeuropeiska tjänsteekonomier som Sverige. Sveriges skenande kriminalitetsutveckling skapar nu chockvågor i hela Norden, och Danmark skärpte nyligen gränskontrollerna mot Sverige för att förhindra att svenska barnsoldater utför kriminella uppdrag på dansk mark. Det är skapa trygghet, men ju självklart också för att förhindra och vara övervakande omkring att det skulle vara flera av de här svenska hyrade barnsoldater där måste ta emot København för att utföra uppgifter. Kriminalreportern Astrid Sönberg understryker att varken det danska folket eller Danmarks regering någonsin har sett någonting liknande när svenska barn och ungdomar plötsligt begår mord på beställning i Danmark. Så vi vet att det har varit fler skyderier, det har varit fler tillfällen av anhållelser av unga svenskar. Vi har aldrig tidigare för i Danmark sett det här med att man kan beställa unga svenskar via sociala medier till att komma och begå drap och allvarlig kriminalitet i Danmark. Så det är något som har mycket stor uppmärksamhet både från befolkningen men också från politikerna och regeringen. Både Danmarks justitieminister Peter Hummelgaard och kriminalreportern Astrid Sönberg betonar att man nu vidtar åtgärder för att helt enkelt skydda Danmark från att bli som Sverige. Vi vill göra allt vad vi kan, både i konkreta saker men också i allmänhet för att beskytta danskarna och beskytta Danmark. Hvor man er bekymret for, om det kommer til at blive som i Sverige, det er svære at dæmme op for, og det ønsker man ikke at se i Danmark. På liknande sätt växer nu oron även i Norge över att de brutala svenska gängen etablerar sig i allt fler norska områden. Oron för de svenska kriminella gängen växer nu i våra grannländer. Enligt polisen i Norge opererar svenska gäng i hela landet och kan kopplas till flera grova våldsbrott. Här i ett villaområde i Dröback vid Oslofjorden exploderade en bomb förra hösten. Dådet är ett av dem som nu kopplas till svensk gängkriminalitet. Det är flera av de etablerade svenska nätverken som har knytningar till vårt distrikt. Norsk kriminalpolis uttrycker stor oro över att norska kriminella ska påverkas av de svenska gängens brutalitet. Och på allt fler håll efterfrågar även norrmännen nu gränskontroller mot Sverige. Den norska kriminalpolisen ser nu stora risker, inte bara med spridningen av den svenska gängkriminaliteten utan också de svenska gängens metoder. Så vi att man adopterar den svenska, beklagar uttrycket, den svenska måten och konfliktlösningen till Norge. Och det höjs också krav på gränskontroller mot Sverige. Även Finland försöker nu förhindra att den svenska kriminaliteten ska ta sig in i landet. Eli Ruotsista on kasvanut tämän järjestäytyneen rikollisuuden suhteen semmoinen isompi pelikenttä. Eli siellä on isompia jengejä, jotka me nähdään, että tällä hetkellä ruotsalaiset rikollisjengit levittäytyy tai pyrkii kasvattamaan verkostojaan myös muissa Pohjoismaissa. I Finland försöker man nu agera innan problemet med gängkriminalitet är på samma nivå som i Sverige. Faktum är att man så sent som i förra veckan rapporterade om att Foxtrot-nätverket börjat smuggla droger från Haparanda till Finland och att finsk polis nu arbetar aktivt för att Finland inte ska bli som Sverige. Sverige har blivit Europas sjuke man och en kriminell paria i hela Norden. Svensk brottsbekämpning är rehabilitativ snarare än retributiv, vilket innebär att staten ser brottslingar som offer som är i behov av vård snarare än som förövare som bör bestraffas. Detta är en ordning som institutionaliserades av Socialdemokraterna år 1965 då Fångvårdsstyrelsen ersattes av Kriminalvårdsverket, eller som den idag kallas, Kriminalvården. Denna reform följdes av en hel serie prioriteringar för att, som dåvarande justitieminister Lennart Geijer uttryckte det, humanisera kriminalvården.
Detta gjordes bland annat genom att öka antalet lekmän inom polisväsendet. Synen på brottslingar som offer i behov av humanistisk vård springer ur den socialistiska föreställningen att människan ytterst är en produkt av de förutsättningar som staten gett henne. Detta är det ideologiska ursprunget till föreställningen att brottslighet skulle vara en konsekvens av så kallade socioekonomiska faktorer, där samhällets förment bristfälliga omfördelningspolitik ytterst ges ansvaret för alla typer av antisociala och kriminella beteenden. Är någon kriminell så beror det på att samhället har svikit dem. Är någon framgångsrik så beror det på orättvisa privilegier. I båda fallen är lösningen en större stat och mer omfördelningspolitik. Denna agensbefriade människosyn har under decennier präglat det svenska rättssystemet, vilket lett till att man både spelat ner, relativiserat och till och med ignorerat den svenska kriminalitetsutvecklingen. Ett tidigt exempel på detta är hur Socialdemokraterna i början av 2000-talet helt förnekade förekomsten av hedersmord. Ett senare exempel är hur Sveriges dåvarande justitieminister Thomas Bodström gång på gång spelade ner den kriminella våldsökningen i allmänhet och de allt yngre förövarna i synnerhet. En annan myt är att brottsligheten går ner i åldrarna för varje år. Där behövs det faktiskt ingen forskning. Om man bara tänker efter en smula så förstår vem som helst att det är omöjligt rent logiskt sett. I så fall skulle vi ganska snart ha organiserad brottslighet på dagisnivå. Tendensen att försöka förneka Sveriges kriminalitetsutveckling genomsyrade även polismyndigheten, som år 2016 avslöjades hemlighålla brottslighet kopplad till migration. En anställd på polisens kommunikationsavdelning slog larm om läget med följande ord: "Situationen börjar bli farlig. Allt som snuddar vid invandringsfrågan ska hållas hemligt, och min enda slutsats är att man av något slags politiska skäl inte vågar visa verkligheten som den är." Ambitionen att dölja den verkliga kriminalitetsutvecklingen genomsyrade vid denna tid även public service, som gång på gång framhävde att det dödliga våldet minskar, men i en bisats ändå tvingades erkänna att brottslighetens karaktär hade förändrats i grunden. Trots att allt fler människor faller offer för dödligt våld i kriminella konflikter, så har det dödliga våldet totalt sett minskat sedan början av 90-talet. Det är naturligtvis utmärkt att antalet alkoholrelaterade lägenhetsbrott störtdyker, men det är inte nödvändigtvis en strukturell förbättring när antalet eldstrider på offentlig plats samtidigt skjuter i höjden. Denna typ av relativiserande försköning uttryckte även Sveriges dåvarande justitieminister Morgan Johansson, som i en nu ökänd intervju viftade bort det ökande antalet skjutningar genom att beskriva risken för att oskyldiga skulle drabbas som väldigt, väldigt liten. Hur stor är faran för tredje man oskyldiga att falla offer för gängvåldet? Den är ju väldigt, väldigt liten. Väldigt, väldigt liten. Strax efter valde justitieministern att beskriva alla ansatser att ens diskutera Sveriges kriminalitetsutveckling som lögnaktiga försök att skada Sverige. Nu har det tydligen gått så långt att Sverigedemokraterna medvetet skadar Sverige. Att förleda allmänheten att tro att vi skulle vara ett särskilt våldsamt land, det är ett sätt att fara med osanningen. Snart kunde dock ingen längre dölja Sveriges kriminella våldsexplosion. En allvarlig utveckling i samhället vad det gäller den grova organiserade brottsligheten som nu har nått en omfattning som är någonting vi inte har sett tidigare. Sprängningar är ett tillvägagångssätt som på kort sikt har ökat i användning. Vi ser ingen motsvarighet internationellt. På 20 år har Sverige gått från botten till toppen i den dystra statistiken över hur många som varje år skjuts till döds räknat per invånare. Den här situationen som vi har nu har vi nog inte haft sedan kanske 1945.
Trots att Sveriges internationellt unika våldsbrottsutveckling inte längre kan förnekas försvarar många ännu synen på brottslingar som vårdbehövande offer. Där till exempel behov av stödsamtal och att bli sedd framhålls vara förklaringar. Ja, en 15-årig flicka som hanterar handgranater, en 16-åring som misstänks för mordförsök. Ja, för det första är det viktigt för oss att det är också råd och stödsamtal i samband med att unga blir häktade. Det är segregationen. Oftast har de ju en avsaknad av tillhörighet, bekräftelse att någon ser och hör dem. På samma sätt betonade Aktuellt-redaktionens inbjudna expert i förra veckan att det är mediernas våldsrubriker som skapar otrygghet i det svenska samhället. Inte de kriminella gängens faktiska våldsdåd. Jag märker att vi är ett samhälle som blir matade av rubriker, av de här händelserna. Det skapar en otrygghet hos många. Rädslan finns ju ute i hela vårt samhälle. I Sverige, vi har haft en kultur, vi bara straffar. Vi straffar. Vi vårdar väldigt lite. Även Dagens Nyheter valde i förra veckan att betona synen på brottslingar som offer. Om nyrekryteringen till gängen ska stoppas behöver först vardagen bli tryggare. Det handlar bland annat om att se till att de mest socioekonomiskt utsatta får den bästa skolan. Att stoppa rika kommuner från att lämpa över fattiga människor till andra platser i landet. Ett barn som är en brottsling är också ett offer, och vi är skyldiga även dem att skapa ett tryggare samhälle. Denna ideologiska syn på brottsbekämpning speglas politiskt av Socialdemokraternas aktuella förslag att bekämpa de kriminella gängen med en broschyr. Vi vill också att regeringen ser till att informationsbladet Gängsnacket skickas ut till samtliga svenska hushåll med barn i skolåldern. Broschyren Gängsnacket har tagits fram av Polismyndigheten i samverkan med Sveriges länsstyrelser och finns översatt till bland annat somaliska, turkiska och arabiska. I broschyren varnar man bland annat för att kriminella gäng kan fresta barn med pizza och läsk, vilket man menar ska motverkas genom en aktiv fritid med trygga rutiner. Broschyrens verklighetsfrånvända tilltal och innehåll hade varit direkt komiskt om situationen inte var så allvarlig. För denna broschyr är nämligen bara det senaste exemplet i en 50 år lång kavalkad av verkningslösa, omvårdande budskap från svenska myndigheter. För samtidigt som den svenska debatten framställer Sveriges unika kriminalitetsutveckling som ett resultat av bristande utjämningspolitik, så kvarstår även det faktum att Sverige redan har en av världens mest frikostiga välfärdsstater, som dessutom vida överträffar länder med betydligt mindre kriminalitet. Tänker man då på att vi är ett av världens mest välutbildade länder som satsar på barn och familjer reformer mer än någon annan. Vi har gratis utbildning, gratis sjukvård för barn, så gör ju det också att det blir en ännu större frågetecken. Och samtidigt som frågetecknen växer sig allt större rörande varför vårdande insatser, dialogpoliser och hänsynsfullt översatta informationsbroschyrer inte hjälper, så tyder allt mer på att det är just denna mjuka och omvårdande approach som gjort det väldigt lätt att vara yrkeskriminell just i Sverige. I Lasse Wierups bok Gangsterparadiset från 2020 beskrivs Sveriges mjuka kriminalvård som sociala insatser, skyddstillsyn och ungdomstjänst till ingen nytta. Förgäves har samhället försökt fånga upp flera av de gängmedlemmar som ligger bakom några av de senaste årens mest uppmärksammade våldsdåd. Istället larmar såväl polis som åklagare nu om de unga förövarnas totala likgiltighet inför både det svenska rättssystemet
och de brott de själva begår. Utredarna blir förskräckta över vilken likgiltighet de här barnen visar, som alltså har mördat andra människor eller försökt mörda eller spränger. Alltså verkar det inte att de rycker på axlarna. Man sitter i rättegångar och man visar fruktansvärda filmer på människor som blir mördade. Det genererar ingen reaktion, utan mer att de sträcker på sig och vänder sig om och tittar på åhörarna som sitter på bänken. Samtidigt larmar kriminalreporten Helena Jovanovic om att många gängkriminella nu betraktar Sverige som en fristad som de aktivt väljer att etablera sig i. Svenska se pominje kao utočište jednog broja visokopozicioniranih članova. Detta speglas i det faktum att Sveriges rikspolischef Petra Lund nyligen fastslog att Sverige ännu en gång varit naivt. Med resultatet att drygt 62 000 personer idag bedöms vara antingen kriminella eller ha kopplingar till kriminella gäng. Det här ger alltså totalt 62 000 personer som antingen är aktiva eller kopplade till nätverken. Och vi kan konstatera att den gängkriminalitet som vi ser i form av sprängningar och skjutningar egentligen kan liknas vid toppen av ett isberg. Även om siffrorna bör tolkas med viss försiktighet, så är de, skulle jag vilja säga, snarare i underkant än i överkant. När detta stora antal brottsaktiva nu börjar röra sig över Sveriges gränser till våra nordiska grannländer, riskerar de dock att plötsligt möta avskräckande stränga straff som de inte är vana vid. Att de unga svenskar inte vet hur hög straffen är i Danmark. Vi vet att det är rabatter om du är ung i Sverige, men i Danmark där kan du faktiskt som för exempel 16-årig bli straffad nästan lika hårt som en vuxen om du begår grov kriminalitet. Jag är inte säker på att någon av de här helt unga gärningsmän helt förstår vad det är de har rotat sig ut i här. Det är en räkning att betala och den blir hög. Ett konkret exempel på detta är att svenska minoråriga kriminella som döms till danska straff ofta uttrycker chockerande bestörtning. 20 år mannen, jag förtjänar 7, ropade 19-åringen som var 17 när brottet begicks när straffet meddelades samtidigt som han svor åt rätten. Danska politiker målar nu på goda grunder upp Sverige som ett skräckexempel på misslyckad integration och brottsbekämpning. Vi vill inte ha svenska tillstånd här i Danmark. Det är ju fullständigt absurt att det har uppbyggt sig en sån nedbrutt kriminalitetskultur i vårt naboland. Sverige måste städa upp sin oreda, sa den danska socialdemokratiska justitieministern Peter Hummergård tidigare i veckan. I 14 år hade danskarna vetat bättre, menade Hummelgård, som redan 2010 varnade sina socialdemokratiska kollegor i Sverige för vad som skulle hända utan en balanserad migrationspolitik i kombination med hårdare rättspolitik. Denna skarpa kritik från dansk socialdemokrati stör dock de svenska socialdemokraternas försök att undslippa ansvar för den uppkomna situationen. Inom socialdemokraterna störs många av tonen från danskarna. Man vill undvika en diskussion som blickar bakåt. Strategin som oppositionsparti är att komma med förslag för vad som kan göras i nuläget. Och vad som kan göras i nuläget är alltså enligt socialdemokraterna att skicka ut en broschyr. Det socialdemokraterna snarare vill ha en konflikt om, det är det förebyggande, där man kritiserar regeringen för att göra för lite, och det är väl i ljuset av det man ska se dagens då broschyrutspel. Men frågan är hur verkningsfull en sån åtgärd är med tanke på det väldigt allvarliga läget. Detta löjeväckande exempel på den mjuka brottsbekämpningens impotens skulle kunna vara satir, men bär samtidigt vittnesbörd om det katastrofala hyckleri som gjort det möjligt för de kriminella gängen att växa sig så starka just här i Sverige. Det finns goda skäl att vara kritisk mot vänstermedias hyllningar av de kriminella gängens gangsterrap. Gangsterkulturen, jag vill hellre kalla den för gängpropaganda, har fått ett starkt fäste i samhället och barnen är ju den största konsumenten.
Vi har ju så att säga uppmuntrat den här liksom gangsterkulturen, rapkulturen och såna saker. I den, hur så menar du då uppmuntrat? Ja, men vi har ju gett utrymme för dem, vi har spelat deras låtar, vi har gett dem priser på olika liksom galor och såna här saker. Så att jag menar, den har ju fått en status också av och ger också legitimitet från så att säga samhällets sida. Det finns även goda skäl att ifrågasätta att sociala medier kan användas för att annonsera efter mördare. Många av de här uppdragen, de läggs ju ut på sociala medier. Ett uppdrag i Danmark som en dödsskjutning till exempel kan ge 500 000 kronor. Det är ändå de här chattarna som möjliggör de här grova brotten där unga barn kan gå in och säga att man vill testa på hur det känns att skjuta någon i huvudet. Och då tycker jag att man borde kunna sätta en politisk press om man har det här extremt farliga fenomenet i ett land som Sverige. Och man kan likt Socialdemokraterna försöka beskylla danskarna för att utnyttja svenska barn. Men detta bortser i samtliga fall från det verkliga problemet. Det finns nämligen skrupelfria människor i massor av länder som inte kan rekrytera några barnsoldater. Även sociala medier existerar i mängder av länder utan att vara marknadsplatser för barnsoldater. Och också gangsterrap förekommer i massor av länder helt utan att förvandla oskyldiga barn till mördande torpeder. Det enda som särskiljer Sverige från andra länder är att vi har fört en obefintlig integrationspolitik, en oansvarig migrationspolitik och en orealistisk rättspolitik. Vilket tillsammans skapat unika förutsättningar för de kriminella gängen att växa sig starka. För Sveriges barnsoldater uppstod inte i ett teoretiskt vakuum av hiphop och TikTok, utan finns för att Sveriges unikt kraftfulla gängbrottslingar efterfrågar dem. Och precis i slutet av förra veckans Aktuellt talar plötsligt socionomforskaren Mikael Ternfalk så klarspråk. Det som skiljer Sverige från övriga länder är synen på grova brottslingar som offer, istället för att betrakta dem som samhällsfarliga individer som bör fängslas länge. Vad behövs i det här läget nu då? Då måste man ju få bort de som drar in ungar, anställer ungar, kontrakterar ungar, låsa in folk på lång tid. För som även den makthungrige gängledaren Cyrus i filmen The Warriors får erfara, så leder nämligen obehindrad kriminalitet ytterst alltid till mer våld. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att grovt kriminella bör låsas in, inte pysslas om. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.